Stöt eller kollision, exempel med studs mot sträv vägg. Beräkna impulsen som halvkilosbollen ger marken. Antag ingen glidning, försumma bollens storlek och försumma impulsen från bollens tyngd, MG. När man ser en stillbild, men det handlar om dynamik, måste man försöka föreställa sig det dynamiska, alltså tidsberoende förloppet. Bollen kommer här, studsar och går ut med en vinkel som är angiven i uppgiften 30 grader. Och Det som många har svårt att förstå är, hur kan det vara olika vinklar här? Ska inte infallsvinkel och utfallsvinkel vara samma? För det första kanske vi inte har sett vidare om rörelsemängd om vi inte gör det först. Men en annan fråga som många har är, ger bollen verkligen marken någon impuls? Marken är ju stilla. Ja, När jag tänker mig en kollision så tänker jag mig något mer sånt här. Det sätter verkligen händer något med väggen innan den studsar iväg. Men det är klart att det är det här marken så det är det osannolikt att man ska se någon slags rörelse hos marken. Men för att tänka på det här konkret är det bra att frilägga till exempel en bit, den som jag ritat här. Den utsätts ju för krafter från resten, men jag kan ju göra ett snitt igenom och frilägga den här biten. Och Då blir det plötsligt tydligt att det måste vara någon impuls från marken på bollen för att den ska vända överhuvudtaget. Hastigheten i Y-led går ju nu uppåt från att vara neråt. Så den Impulsen måste komma någonstans ifrån. Det är ingenting annat än systemet boll och mark. Som man petar så är det luft också men just i det här korta ögonblicket så kommer inte luftfriktion att spela någon enorm roll. Utan den stora rollen som spelar är just studsen. Och I studsögonblicket kan man för en hyfsat hårt kast, som det här är väldigt hårt, försumma tyngdkraften. Och det är syftet med det här, att just i det här ögonblicket ändras inte bollens bana nämnvärt av att den påverkas av tyngdkraft. För det är lätt att tänka sig att den sen påverkas av tyngdkraft. I konkret sätt att göra till exempel en skjutbar dörr som man har på vissa garderober. Att om du kastar en boll snett på det så kan du mycket väl tänka att dörren rör på sig lite grann. Och då har ju den fått en impuls av bollen och då måste bollen ha tappat lite rörelsemängd i den här riktningen. Så den har fått en impuls tillbaka ditåt av väggen om väggen börjar fara så. Men det var en preliminär diskussion. Låt oss lösa uppgiften. Så det är inte så mycket att frilägga här men för att säkert att vi gör rätt så frilägg bollen. Vad är det för kraft som verkar på bollen just i stötögonblicket? Vi sa att för att räkna ut impulsen fick vi försumma bollens tyngd. Så då ansätter vi våra krafter. Jag gillar att ansätta X ditåt och Y ditåt. Men som vi sa tidigare, vi vet att marken måste ge en impuls. Precis som med friktion i allmänhet så är de här två krafterna lite olika. Normalkraften är från studs. Medan det finns bara en kraft utefter om marken är lite sträv. Om det är alldeles glatt här så kommer det inte kunna bli någon impuls i x -led. Vi vet att friktionen kommer jobba emot rörelsen här, men jag tänker att han sätter den hitåt och så får tecknet i ekvationerna visa vart den pekar. Och Nu vet vi att eftersom vi frilagt bollen och inte bollen tillsammans med någon del av marken, så bollens egen rörelsemängd före plus impulsen den får av marken ger bollens rörelsemängd efter. Och då skriver vi rörelsemängd före mvx, och vi väljer plus åt höger plus impulsen är lika med rörelsemängd efter. Och Är det här impulsen från marken på bollen eller tvärtom? Ja, Ekvationerna du skriver ska alltid följa från friläggningen. Här har vi ritat krafterna på bollen. Därför är det här på bollen, Inget annat. Och det är grovt fel att blanda ihop kraften från bollen på marken och från marken på bollen. Så Impulser rör sig med en uppåt, det ser ut så här. Det här är väldigt likt ekvationer, men det är integrerat över tiden. Och Tiden är ju återigen den tiden som stöten tar. Så det kan vara någon tiendel sekund, eller någon hundradel sekund eller någon kort tid. Så vad är impulsen nu? Vi kan ha kvar symbolen här, vi kan kalla det IX. IX lika med FXDT. Vi löser ut det här uttrycket här. Det är bara att flytta Mv1x dit. Så får vi Mv2x minus Mv1x. Bryter ut m. V2x ser vi att det är beloppet 25. Så det är det sin i y-led och cos i x-led. Så x-led är det 25 cos 45 grader. Medan den här är 10 cos 30 grader. Då har vi in på miniräknaren. Minus 4,5 sekund. Är det här rimligt? Anora Newton är en ganska liten kraft. Om stötögonblicket är en tiondel sekund så motsvarar det här kraften på en 4,5 kilos vikt. Det är ändå ganska mycket kraft. Så om kraften som ger den här impulsen skulle verka över en sekund, då skulle det här kännas lite fel. för att Det här är för liten kraft för att kunna åstadkomma en sån här ändring i en halv kilos boll som ändå går så pass fort. Men om det är ett kort förlopp så känns det här ganska rimligt. Jag är du inte med på enheten Newton sekund så kolla att det stämmer med rörelsemängd. Och Vad betyder minustecknet här? Är impulsen från marken på bollen till vänster eller höger? Och Den är till vänster. Och vi ser att farten totalt är lägre. Det är en lite komplicerad fråga hur x och y ändras separat. Men eftersom farten gick ner så känns det rimligt att nerschaktande impulsen i praktiken kommer vara åt vänster i bilden. Hur ser det ut i y-led då? Där det blir en slags reflektion. Den går först neråt och sen kommer den gå uppåt. Det går väldigt likt en ekvation. Vi löser ut impulsen i y-led. Flyttar över den här till högerledet. jag att det var sinus av vinklarna. Och eftersom den här är uppåt den ursprungliga hastigheten har den här komposanten med minustecken. Därför blir allt det här positivt, så det är impuls uppåt. Och vill du välja det här pilen nedåt hade du fått det, då har du fått ett negativt svar där det fortfarande betytt uppåt. Så verkligheten är vad den är, med minustecknen är våra val. Om vi skulle ha frilagt marken istället, vad skulle impulserna peka då? Och krafterna måste vi rita motsatt de här, så om vi tänker redovisa så här, då måste vi redovisa frilägna marken så där, Så att vi såg att den här kraften till slut egentligen pekar åt vänster så måste man ha konkret i friläggning att kraft och motkraft. Om jag ritar så, så ska jag rita så. Och Det här var ju frågan. Så då gör vi bara samma sak, men vi flippar tecknen. Så det här är impulsen från bollen, på marken. Man behöver inte göra om uträkning. Har man förstått av tre lag i det här laget, så kan man göra det här direkt. Man behöver inte motivera mer än det står här, men gärna med en tydlig bild bredvid, så att man ser den här kontrasten. Det frågas bara om impuls, i uppgiften står egentligen magnituden i beloppet också. Så beloppet av den här vektorn som har komponenter i x och i y får man från Pythagoras sats, det vill säga det här. Så svaret är ungefär 12 newtonsekunder. sekunder. Så är en ganska ordentlig impuls på den här bollen och det är med att den kommer ganska fort. Om ni jämför med tillslaget mot fotboll i rörelsemängdsvideon så fick den mindre rörelsemängdsändring. Om man blir osäker på det här och det är så många har svårt med är, borde inte vara samma vinkel? Då kommer jag prova det hemma. Så här provar jag det hemma. Vi tar det igen. Och här så här får det uppgå Så fort att det är svårt att hänga med. Så vi tittar på det i slowmotion om och om igen. Och deformationen i suddiga bilder kan ha att göra med att många kameror faktiskt interpolerar bilderna. Det kan vara en effekt, men det kan också vara... Att en tennisboll är faktiskt mer deformerbar än man kanske tror. Så den kan också deformeras i rörelsen. Vi ser att den blir vid snurr efteråt. Medan i uppgiften står det ingenting om rotation. Som också skulle ta energi. Så man kan göra nu att göra Man kan ta fyra av de här bildstegen och lägga dem ovanpå varandra. Så här är det en, två, tre, fyra. 1, 2, 3, 4. Stöten händer någonstans mellan bild 2 och bild 3. Så ritar jag in en liten boll där. Notera att jag vet inte vad vinkeln är förrän jag kollar till nästa steg. Så när man gör det här konkret så ser man att för att få veta hastigheten och vinkeln innan så måste vi ha flera tidssteg innan. Så nu kan vi se att vinkeln är ungefär 51 grader. Att den här kanske inte är perfekt i planet av kameran. Så tar vi bilden efteråt. Antagligen har den gått ner lite grann mellan de här två bilderna. Och så är det avslutningsbilden. Och då kan vi dra sträcket där, hyfsat mellan centrum när det lustiga är att mäter jag nu den här sträcket så fick jag det till precis 51 grader. Så ta jättegärna och prova det här hemma. Du har säkert någon boll. Det tar inte många minuter. För i rörelsemängdsvinklarna argumenterar jag att vinklarna här behöver inte vara samma. Och dessutom så är det definitivt inte så i den här uppgiften. Vi får anta att Hibbler inte hittar på att det går att det kan vara så här. Så för att fördjupa det lite här. Titta gärna på uppgifterna i kapitel 15.4. Då måste man gå in lite grann på det här med coefficient and restitution. Som är stöttalet eller studskoefficient. Då går man igenom detaljer på mekanik 2. Men grundfrågeställningen här ingår i den här kursen så du behöver inte fördjupa det så mycket. Du kan kolla på några exempel i boken, prova gärna själv, se till att förstå den här uppgiften som jag löst här, sen får det räcka.